Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. All tacksamhet till Allah subhanahu wa ta'ala. Han den första då ingenting är före Allah subhanahu wa ta'ala, och den sista då ingenting är efter Allah subhanahu wa ta'ala, och den högsta då ingenting är över för Allah subhanahu wa ta'ala. Han är den som värd vår dyrkan och kärlek och acceptans. Och jag ber Allah subhanahu wa ta'ala om underlättning i den här lektionen. Jag säger Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazna idha shi'ta sahla. Inshallah, det är så här att vi fortsätter med våran dars i sira, och vi pratade sist om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams period då han skickade brev till de olika kungarna som styrde runt i världen. Och detta var ett tillfälle av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam att han gjorde da'wan utanför arabiska halvön, på grund av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hade skrivit avtalet med Quraysh om vapenvilan, om att han ska få 10 år som vapenvila. Kolla ni, subhanallah, ibland du som en bror eller som en syster som hör oss, ibland det kan vara så att någonting händer och du tror att det är dåligt för dig. Du tror att den här saken som har hänt, systrarna, lyssna inshallah. Ibland saker händer och du tror att den här saken som har hänt är dåligt för dig, för bröder eller för systrar, eller för familjen eller för nationen. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen vad? Asa an takrahu shay'an wa huwa vad? Khayrun lakum. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa vad? Sharrun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. När profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam tecknade avtalet under sulh al-Hudaybiyya, så var sahaba radiyallahu anhum väldigt, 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 deras, liksom man kan säga, deras ambition är väldigt ner. De kände sig väldigt underlägsna. Hur kan vi teckna med Quraysh ett sånt avtal där vi kommer överens med dem om att den som kommer muslim, vi lämnar tillbaka honom, och den som vill gå från oss till dem, han får gå till dem. Och om det är även så här, yani även avtalet, när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, när Ali ibn Abi Talib skrev avtalet, så sa de till honom, skriv inte Muhammad Rasulullah, skriv från Muhammad ibn Abdullah till Quraysh. Om det var Rasulullah, vi skulle inte kriga med det. Så kolla hur sahaba radiyallahu anhum, de tog så mycket för deras liksom känslor, att Umar började frågasätta profeten sallallahu alaihi wasallams löfte till honom. Han sa till profeten sallallahu alaihi wasallam, de har sagt till oss att vi ska gå till Mekka. Och profeten sa, har jag sagt till dig det här året? Han sa nej. Han sa, varför ska vi ge det här? Och vi är egentligen de som är höga och de är de låga. Vi är de som dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala. Så allt detta är bevis på vad? Resultatet ser vi här. Kolla hur efter att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam tecknade detta avtalet, han började ge brev höger och vänster till kungar som man kunde inte nå förrän det här. Sist vi pratade om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, när han hade skickat brevet till vem? Till Herakl, Byzantarnas konung, eller romarrikets konung också, en del av romarrikets konung. Och vi pratade om vilken dialog det var mellan Herakl och mellan Abu Sufyan. Varför speciellt Abu Sufyan? Kan någon veta? Kan någon komma ihåg? Varför var det Abu Sufyan som höll dialogen med Herakl av alla? Abu Sufyan var inte muslim den tiden. Kommer någon ihåg? Ja. Vad sa du? Barakallahu fik Niklas. Rätt. För att han var närmast släkt till profeten. Och hur kom det sig att bara för att han är närmast släkt han får chansen? För att Herakl frågade efter vem av dem som finns nu här, vem av dem som finns här är närmast släkt med den här mannen som har skickat brevet till mig, som påstår han är profet. Så Abu Sufyan var just då i Sham, och han hade gjort en affär, att han var där för karavan och så vidare, business, tijara. Så han fick prata om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Även om profeten var hans fiende, så sa han sanningen på grund av att lögn var någonting som är skamt för dem.
någonting som är skamt, inte bara för att det är halal och haram. När det gäller halal och haram, den tiden de gjorde allt, de som var kuffar. Men det var mer att yani, de gjorde inte saker som nedvärderade dem som ledare. Yani, till exempel, även om de var kuffar, de var kända för sitt mod, de var kända för sin generositet, de var kända för sitt ord, att de, när de säger ett ord, de håller det. De var kända för sin, yani, att de ger seger till den svaga. Men allt detta de gjorde för vad? För Allahs skull? Nej. De gjorde det för äran. De gjorde det för äran. Det är därför det finns en man, en berättelse bara så att vi berättar om det. Det är väldigt yani, känslosam berättelse nästan. Det finns en man som heter Hatim al-Ta'i. Hatim al-Ta'i. Vem är Hatim al-Ta'i? Hatim al-Ta'i än till idag när man ger exempel på arabiska, man säger, är det givmildig? Man säger, är det så givmildig som Hatim al-Ta'i eller? Man säger det. Hatim al-Ta'i var en man som var väldigt, väldigt, väldigt givmildig. Så givmildig att när han höll sin tält ute i öknen så tände han eld utanför. Varför? Så att folk som går med sina karavaner långt ifrån, de ska se att det finns någon där. Så de kom för att han ska slakta för dem att äta, eller för att de ska vila hos honom, eller de ska dricka vatten hos honom. Så han var väldigt, väldigt givmildig, den här mannen. Väldigt givmildig. Men samtidigt han var inte muslim. Han gjorde det för äran. För ärans skull. Till och med det återberättas i ett slagfält som vi kommer inshallah prata om det. Hatim Ta'is dotter blev fången. Blev fången. Innan vi berättar om hans dotter, jag ska avsluta det händelsen med honom. Hatim Ta'i när han dog, mina bröder, kolla när personen gör handlingar men inte för Allahs skull. Må Allah skydda oss. Må Allah göra att allt vi gör, det spelar ingen roll hur mycket. Att vi gör det för Allahs skull. För att Allah subhanahu wa ta'ala vill inte ha mycket av oss. Yani, om du gör hur mycket du än gör, kommer du att ge ett plus i Allahs rike? Nej. Men om du gör hur mycket som helst och du gör det utan ikhlas, du får inget av dina handlingar. Du får inget av dina handlingar. Så egentligen i islam, det är kvaliteten som det handlar om. Det är kvaliteten i våra handlingar. Det är inte kvantiteten, det är inte hur mycket det är, utan det är kvaliteten som det handlar om i våra handlingar. Det är därför subhanallah, en kvinna, hon har jobbat som prostituerad, levnade sig på att sälja sin kropp på grund av att hon hade ikhlas, uppriktighet till Allah. Att hon såg en hund, han håller på att dö av törst. Hon såg utanför en brunn att en hund stod och la tungan där det är blött. Han gjorde så här med tungan runt brunnen. För han var så törstig. Så för Allahs skull. Kolla vad det handlar om. Det handlar inte om människa. Det handlar inte om det rädda liv på en annan människa. Det handlar om ett djur. Ett djur som var ute. Ett yani, vilt djur. Den här kvinnan, för Allah subhanahu wa ta'ala skull, för ikhlas som hon hade i hjärtat till Allah, hon tog sin sko, gick ner, hämtade vatten för den här hunden. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger, fashakar Allah sa'yaha fa adkhalaha al-jannah. Så Allah subhanahu wa ta'ala gav henne tacksamhet för vad hon gjorde. Han tog henne till paradiset. Vad lär vi oss av det här, mina bröder? Vi lär oss av det här att du ska aldrig tänka på hur mycket du gör, utan du ska tänka på hur mycket ikhlas du har i det du gör. För att om du tycker jag har gjort mycket, du kan komma in en sjukdom som heter ujub. Att man börjar bli så här kär i sin handling. Att jag gör. Eller jag har gjort. Eller jag så. Det här är farligt. Men vad är det man ska göra?
man ska tänka på kvaliteten i sina handlingar. Har jag gjort det här för Allahs skull eller inte? Har jag gjort det här? Det här är viktigt. Så tänk dig, subhanallah, de här araberna som var innan islam, eller de som var också i islam men de blev inte muslimer, många av dem som var ledare, de gjorde stora saker. Yani, vissa av dem, de kunde döda om någon annan ville ta hand om Hujjaj. Det var en ära sak. Hujjaj, jag ska ge dem vatten. För de gjorde ju hajj även innan islam. Så de delar på äran. De säger Bani Fulan, familjen Fulan, de ska ta hand om vattnet för de resande till Mekka. Och familjen Fulan, de ska ta hand om maten för de som är resande till Mekka. Och familjen Fulan, de ska ta hand om boplats. Så de tog äran till sig. Vi gör det där. Så Hatim al-Ta'i, för att gå tillbaka till honom, denna mannen, när han var på sin dödsbädd, han diktade en dikt som var väldigt känslig. Han sa la'amruka, la'amruk, det är som att man säger wallahi, ma yugni thara'u an al-fata. Han säger wallahi, vad hjälper det att jag har varit en gång i tiden rik? Idha ma hashragat yawman wa daqa biha sadru. Vad hjälper det att jag en gång har varit rik, då nu jag känner att det finns en träng, det är trångt inom mig själv, för att jag känner av att min själ håller på att gå ut. Äran är borta. Äran har slutat i dunja. Äran har slutat i dunja. Så den här Hatim al-Ta'i, kolla skillnaden mellan honom och mellan hans dotter som blev muslim senare. Hon kom till profeten sallallahu alaihi wasallam en gång. Varför berättar jag det här? För att vi berättade om Abu Sufyan, att han vill inte ljuga. Att de gjorde det sådana saker, men de gjorde inte det för Allahs skull. Men han blev muslim senare, radiyallahu anhu. Hans dotter, hon blev fånge av sahaba. Så profeten sallallahu alaihi wasallam gick förbi henne. Så hon sa, ja Muhammad, o Muhammad, för hon var inte muslim. Hon sa, jag är, först sa hon, om du vill, släpp mig fri. وَلَا تُشْمِتْ بِيَا أَحْيَا الْعَرَبْ. Släpp mig fri och låt inte araberna yani, göra ett snack om mig. Jag är en dotter till en man som brukar hjälpa den svaga. Hjälper den svaga och besöker den sjuka och stödjer den behövande och matar den fattiga. Och hon börjar nämna saker. Så profeten sallallahu alaihi wasallam sa till henne, ja hadi, du där, inna hadihi la sifatul mu'minina haqqa. De här tecknen som du nämnde, det är verkligen de troendes tecken. وَلَوْ كَانَ أَبِيكِ مُسْلِمًا لَتَرَحَّمْنَا عَلَيْهِ. Och om din pappa hade varit muslim, jag hade gjort dua att Allah ska göra rahma mot honom. Sen sa han till sahaba, släpp henne fri. Släpp henne fri. Så kolla, subhanallah, när profeten säger, mellan parentes, och om din pappa hade varit muslim, jag hade gjort, frågat Allah om rahma till honom. Så hade jag frågat Allah om rahmat till honom. Så dessa araber innan islam, de gjorde kanske många saker som var egentligen ifrån islam nu. Men deras avsikt var inte för Allah. Deras avsikt var inte för Allahs skull. Det är därför deras handling, Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Exempel på sådana här typer, och på dem som är också hycklare, och dem som är kuffar, Allah säger, vi på domedagen, man kommer till det de har gjort av handlingar, och det blir bara som askstoft. Som ingenting. Varför? För att det finns inte kärnan i det. Kärnan är vad? För Allahs skull. För Allah, subhanahu wa ta'ala, skull. Så Abu Sufyan, hans ära och hans stolthet och hans status som ledare gjorde att han ville inte ljuga om profeten sallallahu alaihi wasallam. Inte för han älskar profeten sallallahu alaihi wasallam, utan för ärans skull, att araberna ska inte säga Quraysh ledaren ljög.
detta var innan islam. Efter detta profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han skickade också brev till en man som heter Al-Mundir bin Isawiya, och han var den som var ledare över Bahrain. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam skickade även brev till en man som heter Hawzata bin Ali, och han var den som var styrde Yemen. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam skickade också brev till en man som heter Al-Harith bin Abi Shamir al-Ghassani, och han var den som styrde Dimashq. Och profeten sallallahu alaihi wasallam skickade ett brev till den som var kungen över Oman. Jag nämner de här snabbt för att jag vill gå in på händelser som hände efter profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hade skickat brev till dessa kungar. Och alla dessa kungar, det var inte så att alla accepterade inte islam. Det var en del av dem som accepterade islam. Yani de stora kända gjorde inte det. Yani till exempel romarrikets kung, han gjorde inte det. Egyptens kung, han gjorde inte det. Men vissa som var, som de här i Yemen och så vidare, vissa av dem accepterade islam. Så det var inte så att ingen accepterade islam. Najashi till exempel. Najashi också accepterade islam. Har Najashi sett profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nej, han har inte sett profeten sallallahu alaihi wasallam. Men han har också accepterat islam. Det är därför man brukar räkna, man säger är Najashi, han heter egentligen Asbaha, alaikum salam wa rahmatullahi. Han heter Asbaha. Man brukar tänka, är han sahabi eller är han tabi'in? Han är av tabi'in. Men han är en av de största av tabi'in. Varför? För att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hade skrivit flera gånger till honom, och han har skrivit tillbaka till profeten, och han gav presenter till profeten. Och plus att när han dog, profeten gjorde salat över honom. Salat al-Ghaib. Profeten, när Najashi dog, så gick profeten upp för minbar, och han talade väl om denna mannen. Sen han gick ner och gjorde salat över honom. Så detta bevis på hans status också. Och han var också den mannen som vigde profeten sallallahu alaihi wasallam med en av hans fruar när hon var i Habasha. Så han var wali. Yani profeten har skickat honom, yani fråga henne att jag vill gifta mig med henne. Så det var den här statusen som han hade. Efter det här hände det att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det kom en man från en stam som heter Bani Fazaza. Bani Fazaza. Som ni vet, den där tiden, yani, det var, man kan säga, skydda du inte dig ordentligt, du åker på plundring. Eller någon försöker ta över ditt rike. Eller någon försöker att styra, ta din plats om det är så. Så därför var det hela tiden att man måste skydda det muslimska samfundet på allra bästa sätt. Men såklart, ibland så händer det att även folk når fram till en del av muslimerna. Ta död på några, skiva saker, göra saker och så vidare. Bani Fazaza, det var ett folk som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de frågade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de kom till Medina som sjuka. De blev sjuka. Så de frågade profeten sallallahu alaihi wasallam om, yani, vad ska vi göra? Vi blir svaga och så här. Så profeten sallallahu alaihi wasallam bad dem om att gå ut utanför Medina. Utanför Medina. Och astaghfirullah, jag blandat berättelsen. De här Bani Fazaza, de såg att det fanns några av sahaba, eller några av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams rikes boskap, kameler och så vidare, som betade utanför Medina. Ni får tiden, om du ska ta kameler, ska du beta med dem inne i staden eller utanför staden? Utanför staden, eller hur? Så de kom och gjorde en del av, vad ska man säga, karsarna kallas det på arabiska. De här som är vatten i Somalia, vad kallas de? Pirater. De gjorde som piratjobb. Piratjobb, fast det var på Sahara, inte i vatten. Så vad är det de gjorde? De gick och tog de här kamelerna och dödade den här sahabin som har hand om de här kamelerna. Vem såg dem? De hade en dålig dag. Salama radiallahu anhu. Vem är Salama? Jag berättade till er om Salama ibn al-Akwa en gång. Vem är Salama? Han springer fort. Salama ibn al-Akwa, han springer, det återberättas, han springer snabbare än häst. Yani.
يعني كم يانكاك يعني أم هانس برينجر سلمى بن الأكوع هم بريكا سيئة سينا فيندر فيت نيفم يار هم بريكا سيئة اللهم فيت نيفم يار يا إي سلمى دن يوفيل اوف اير يسكنوه النوم وهان نور انتمي يعني أم يوفيل أم هنلقر سومن ليوبود هنلقر صوتك هم برا يفتر هنون تسانتوه النوم سو رضي الله عنه وارضاه سلمى بن الأكوع هاد فارت ايوته med en av profetens bekänt, en av dem som tjänar profeten sallallahu alaihi wasallam. Han heter Rabah, inte Bilal, en som heter Rabah. Den här Salma ibn al-Aqwa hade varit på en häst av Abu Talha. Han lånade Abu Talhas häst. Och det råkade vara att de har sett den här händelsen. Så vad gjorde Salma radiallahu anhu? Han sa till Rabah, ta du hästen, han behöver inte hästen. Det är sant, det är så. Han sa till Rabah, ta du hästen och hämta profeten sallallahu alaihi wasallam. Och de här Bani Fazaza, det var inte 2-3 stycken. Det var inte 2-3 stycken. Vi snackar om en hel folkgrupp. Kanske en man på 30-40 män. De är inte få. Till och med i slutet av berättelsen, Salama ibn al-Aqwa, han sa till profeten sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, ge mig 100 män med mig och vi går in till dem. Till deras stad. Till deras stad. Så Salama radiallahu anhu. Vad är det han gjorde när han tog. När han gav den här sahaben. Den här lilla sahaben. Hästen. Han tog sitt vapen. Och han började springa mot dem. Så de gick inte att ta honom. Eftersom han är inte en superman. Men han är jättesnabb. Plus ni kan tänka er själva. Att området som de var på. Så som det berättas. Området var inte stabilt. Det var uppe, ner, träd. Så när han springer radiallahu anhu, så fort de springer mot honom, han går på en hög ställe. Och han börjar med pilbåge. Mot dem. Och så fort de går ner, de tröttnar på honom, han kutar ner mot dem. Så han håller på så här radiallahu anhu, fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Tills han fick dem att slänga, att lämna alla profetens budskap. Yani när de såg att han här, det går inte att komma någonstans. Så de lämnade alla budskap och de tänkte, bara vi går. Bara vi går. Men lämnade han dem? Nej. Han lämnade inte dem. Han lämnade inte dem, radiallahu anhu. Han fortsatte efter dem på så här, som man säger på arabiska, karr och kfar. Yani han gör karr på dem och när de går mot honom han gör far, han springer ifrån dem. Han gjorde så här tills de slängde över 30 spjuter. Den tiden en spjut var, du vet, en järn, tung. De slängde spjuter. De började lätta på sina djur. Tänk dig, subhanallah, du springer ifrån en människa och du lättar på ditt djur så att det ska gå snabbare. Vad är det för människa? Ha? Radiallahu anhu arda, yani. Ni ska inte tro att alla sa, han kollar vilken vältränad sahabi. Han springer, subhanallah. Vilken bolt, 100 meter, han springer, han är trött efter. Tänk dig den här mannen. Den här mannen har funnits på historien på riktigt. Radiallahu anhu arda. Föreställ er, subhanallah, en man som jagar en hel militär. Han själv. Och för att de ska fly från honom, de är tvungna att lätta på sig. Yani de kastar allt som går att kasta. Kasta deras grejer, kasta lite av sina vapen, kasta lite av saker. Bara för att försöka att komma ifrån den här mannen. Efter ett tag så han lät, det blev tidigare. Det här tog tid såklart, det hände inte på en minut. Efter ett tag de började göra sin mat. Yani de samlade sig på ett ställe och de började äta. De gick ner för att äta. Så han höll sig på ett över ett berg. Så de ser honom och han ser dem. Så kom fyra män av dem. Yani såna, det är fyra stickna som tänker, vem är han här, du vet? Vem är han? Han kommer efter oss här. Och så fyra gick upp för berget. Så när de gick ut för berget, han sa, hal ta'rifunani? De gick upp till honom. Yani de gick upp nära honom. Så han sa till dem exakt i ord som det står här, هل تعرفونني شنني مي ما شاء الله انا بروح الفتروني ما شاء الله ها انت مين ها تصير بيتني مين يا
اوكي ما شاء الله حنسيت. هل تعرفونني؟ شنني مي؟ انا سلمة ابن الاكوع. يوغ ار سلمة ابن الاكوع لفانسن انن سنها صحابي رضي الله عنه وارضاه. يعني صحابة برادر دون ومن بيت بامين ممن يعني دون وين تي سنة سم يعني تيكسامبل نيفو تيدن vissa när de bråkar, vad han gör, han väntar en sån läge när han är dit och ser och boom, så här. Nej, sahaba radiyallahu anhu, de kom så. Även i slaget som hände mellan dem, slaget som hände mellan sahaba radiyallahu anhu, varför så många dog? Det höll sig inte länge. Det höll sig inte länge. När det hände mellan sahaba, konflikten, det var inte lång tid. Det hände, det var på en natt och sen det blev morgon, khalas. Men varför så många dog? För att de backar inte. Han tror han är på hack. Han tror han är på hack. När de kommer åt varandra så. Det finns inte så, så, så. Nej. Väldigt så. Till och med av deras ära och deras sharaf. När en sahabi träffade på den andra. Och han tycker han är hack. Han andra tycker han är på hack. När den ena slår den andra. Även om det bara är ett slag att han ramlar. Han vänder sig inte på honom. Han fortsätter. Han gör inte två gånger. Av deras ära. Förstår ni vad jag menar? Förstår ni? Yani av ära och av yani, sin uppförande som män. Yani han vill bara att du ska sluta. För jag har rätt, du har inte rätt. Sluta med det här. Så han typ gör så tyck. Så när han ramlar. Det är så att han fortsätter på honom. Han får chansen. Nej. Eller hur en sahabi råkar ramla. Han går fram till nästa. Han tittar inte bakom till honom. Förstår ni? Det fanns en sahabi som heter Amr ibn Ma'ad Yakrib. Amr ibn Ma'ad Yakrib. Har ni hört om honom? Amr ibn Ma'ad Yakrib var en sahabi som levde upp till 120 år. 120 år. Och det återberättas vid den åldern som över 100 år han gifte sig. Han gifte sig, naam. Det återberättas att han var över 100 år och han gifte sig med en oskuld kvinna. Mashallah. Allt funkar bra. Så sahaba radiyallahu anhum, de var väldigt såhär. Och Amr ibn Ma'ad Yakrib, bara för att jag nämnde det här med deras mod. Amr ibn Ma'ad Yakrib radiyallahu anhu och arda, han brukade innan islam i sin jahiliya, han brukade plundra vägar. Plundra vägar. Så vad är det han säger till folk? Han säger ihdar ya fata fa inni qatiluk. Innan han kommer till en person, han säger var noga för jag ska komma till dig. Yani han kommer så här så och sen han hoppar. Nej, han kommer så framför dig. Han säger lyssna, ge mig det du har. Typ så här. Det var innan han blev muslim. Det var innan han blev muslim. Vad vill jag säga med det här? Jag vill säga att när de blev muslimer radiyallahu anhum, det här modet var kvar. Det här modet var kvar. Fast de använde det för Allah subhanahu wa ta'ala skull. Så som vi sa i början. Så som vi sa i början. Att de hade många goda egenskaper som var i jahiliya. Men de gjorde det bara för ärans skull. Men när de blev muslimer, de gjorde det för Allahs skull. Så han här Salama radiyallahu anhu, som är så snabb, som är så modig, när han blev muslim, nu var det för Allahs skull. Det var martyrskap, det var shahada om han dör, det var ajr om han går in och så, det var det här att han är med profeten. Så allt han gjorde, det var ännu mer för Allahs skull, så han hade mer mod. Så i alla fall när han träffade på de fyra, han sa, ana Salama ibn al-Akwa, la atlubu minkum rajulan illa adraktu. Om jag vill ha en man av er som jag har planerat för att nå honom, jag kommer att nå honom. Wala yutlubuni fayudrikuni. Och det är ingen av er som kommer försöka att nå mig som kan nå mig. Wala yutlubuni fayudrikuni. Den de återberättar att de säger faraja'u. De gav sig tillbaka. De här fyra som gick upp hade fått mod, kände att de kunde gå till honom. När han satt där uppe, när han sa till dem, om jag vill ha en av er, jag kommer nå honom. Och om någon av er försöker nå mig, ni hinner inte. Så vad gjorde de? De gick tillbaka. De gick tillbaka så helt fred. I den stunden,
profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han och sahaba radiyallahu anhum, han såg dem, för han var uppe på kullen. Han såg att profeten och sahaba började komma in. Han såg dem genom träden, att profeten sallallahu alaihi wasallam och sahaba började komma in i området. Och det fanns en sahabi som heter Abu Qatada. Abu Qatada, han heter honom. Varje sahabi är speciell, subhanallah. Abu Qatada var en känd faris. Faris, riddare. En känd riddare av sahaba radiyallahu anhum. Han har en lång historia radiyallahu anhu och arda. Men i alla fall, Abu Qatada var den första som gav sig in. Så det blev Salama med sin fot och Abu Qatada med sin häst. Och sen profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam efter slaget så sa han till sahaba: "Khayru fursanina al-yawm", den bästa bland våra riddare idag är Abu Qatada, och den bästa bland de gående idag och den bästa mannen idag det är Salama. Sen profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gav honom till Salama, han gav honom av ghanaim, av det som är vinsten. Han gav honom för en man och för en hästs ghanima. Ni vet, när en man är på hästen i islam, han får två sahm. När det gäller att dela ghanima i islam, hur gör man? Hur delar man vinsten? Om en person är på en häst så får han två sahm. Två piler. Han får för sin häst och han får för sig själv. Han får dubbelt av en som gående. Men Salama radiyallahu anhu, han fick dubbelt av profeten sallallahu alaihi wasallam. Han räknas som en, mashallah. Så han fick dubbelt. Han fick för sig själv och han fick också som att han är på en häst. Yani. Och sen profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han la honom bakom sig i sitt redskap och tog med honom tillbaka till Medina. Efter detta hände det ett annat fält som heter Ghazwat Khaybar. Har ni hört Khaybar? Ja. Khaybar är väldigt känd och väldigt stor slag som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gav sig ut till den bara tre dagar efter att det hade hänt den där Ghazwa som heter Ghazwat Dhi Qird eller Ghazwat al-Ghaba, skogens Ghazwa eller Ghazwat Dhi Qird. För att området som de var, det var vatten, det fanns en vatten vid det här området, och den här vattnet hette Dhi Qird. Och det återberättas att när de militären, de här som hade plundrat, när de försökte att dricka ifrån det vattnet, så Salama radiyallahu anhu själv, innan profeten hade kommit, han hindrade dem från att dricka från vattnet. Ajib, subhanallah. En man hindrar en hel militär från att dricka. Otroligt. En man hindrar en hel grupp från att kunna dricka vatten. Så här är den här personen, subhanallah. I alla fall, efter detta, tre dagar efter, så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gav sig ut i ett fält som heter Ghazwat Khaybar. Och den här Ghazwa var mot vem? Juda. Mot al-Yahud. Mot judarna. Varför? För att när profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hade gått in och det hände Ahzab, slagfältet då 10,000 kuffar hade samlats, vilka tre grenar var det? Det var Quraysh, och det var de som kom från Ghassan, och det var judarna. Dessa tre, det är de som allierade sig med alla araber och alla beduiner, samlade 10,000 soldater för att kriga mot profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så vad gjorde profeten sallallahu alaihi wasallam nu? Nu fick han chansen. Nu när han har skapat fred med Quraysh, han har skapat fred med Quraysh under den här tiden, så nu har profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam en tid att stabilisera Medina genom att verkligen få tyst på de här som gör fitna hela tiden. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gick till dem i en sahaba flock som består av 1400 sahabi.
Vilka är de här 1400 som var med profeten? Det är samma sahaba, exakt 1400 som var med profeten under Bay'at al-Ridwan. När profeten tecknade kontraktet med Quraysh och de var under trädet, ashab al-Shajara, under trädet, så var de 1400 som gav löftet till profeten. Kommer ni ihåg? När jag berättade när Osman hade gått in och sen sahaba kom och gav löfte, och en man, hans kamel hade gått vilse. Så istället för att ge bay'a till profeten och ge löftet, så gick han efter sin kamel. Så han missade den chansen att vara bland dem som Allah har gett dem hans ridwan. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Allah säger i Koranen, Allah har skänkt sin nöjelse över dessa troende som har gett deras löfte under trädet. Den här trädet, den fanns. Du vet, träd lever i 1000 år och sånt. Men under Umars tid, Umar radiyallahu anhu var rädd för det som händer idag. Umar radiyallahu anhu, han är basira. Han ser med sin tro, kan man säga. Han har basira, kunskap. Vad är basira? Det finns basar. Alla vi har basar. Och det finns basira. Din basira ökar med kunskap och med tro till Allah. Inte bara kunskap. Du kan vara den kunnigaste, men du har ingen basira. Varför? För att du handlar inte efter din kunskap. Men om du är en person som har kunskap om islam, om Allah, och du praktiserar det som du har kunskap om, så får du mer och mer och mer ljus från Allah subhanahu wa ta'ala. Ljus i ditt hjärta. En syn som inte bara är i ögat. Yani du ser saker, till exempel. Många människor trodde att han Hassan Nasrallah, han är shia som är i Lebanon. Många förut brukar säga Hassan Nasrallah. De tror att han är en rättfärdig man. Alaykum salam. Många tror att han är en rättfärdig man. Men folk som, alhamdulillah, men folk som har ilm, folk som har rätt tro i aqida, alltid har sagt akta er för dem där. Långt innan det som hände i Syrien, långt innan allting, folk har varnat för dessa människor. Varför? För att en vanlig människa, han går efter vad han ser i ögat. En som går upp och pratar och Israel och Palestina och jag vet inte vad, och göra allting som guld och fred och fröjd, och det tror han är en bra man. Vem såg hans rätta ansikte? De som hade basira. Den tiden. De som hade basira. De som Allah subhanahu wa ta'ala gav dem kunskap med att de praktiserade islam samtidigt. Så de såg vem var den där mannen. Vem var den där shaitanen som påstår att han är en rättfärdig person. Så detta är basira, mina bröder. Att du ser saker som kanske inte många ser. Men du ser bakom den vanliga synen, kan man säga. Yani, du ser en person som gör handlingar. Du säger, wallahi, den här personen, akta er för honom. Varför? Wallahi, bara akta er för honom. Så här. Efter ett tag, du märker, efter ett tag, det visar sig. Subhanallah, den där personen hade varnat oss. Samma sak. Umar radiyallahu anhu, under hans tid, fanns det kyrk? Nej. Fanns det folk som nu för tiden, vi har till exempel i Egypten, 5 miljoner besöker Badawi. 5 miljoner besöker en grav. Det är halva Sveriges befolkning. Tänk dig, 5 miljoner, det är vissa länder är 5 miljoner. 5 miljoner varje år går och besöker en grav. Kolla hur långt folk har gått i kyrk. Och detta är inte bara i Egypten, det är flera länder. Wallahi al-azim, i Sudan, jag har sett. En,
han gör så. Han gör med handen så. De gör sujud till honom. Till sheikhen. Grova sofister. Han gör så. De gör sujud till sheikhen. Yani ta'lih. De dyrkar den här mannen nästan. Yani han, de värdesätter så honom. Att wallahi, en gång en bror som är talib al-ilm. Han säger, jag satt i en halaqa. Jag satt i en masjid, sa han. Jag kom och bad. Efter när jag bad så såg jag att det fanns en lektion. Det hölls en lektion. Så jag satt och lyssnade. Jag visste inte vad det var för sheikh. Så sheikhen säger, det jag kommer säga nu. Han såg att brodern vet lihya, kort mustasch, kamisen inte så lång. Han fattar att han där är en av dem där som inte är som jag. Så han sa först. Brodern säger, jag visste inte vad han menar i början. Han sa, det jag ska säga nu kanske inte många tror på. Det kanske finns folk här som inte håller med. Han säger, igår jag besökte profeten sallallahu alaihi wasallam. Han besökte profeten. Och sen vad gjorde han? Han säger, profeten sallallahu alaihi wasallam, han tog ut sin hand från graven och hälsade på mig. Ni kanske tror det jag säger är konstigt. Wallahi al-azim. Wallahi al-azim. I Yemen. Den här Habib al-Jifri. Han här andra shaitanen som heter Habib al-Jifri. Han grova sofisten. Jag har hört med mina öron han säger så. Han säger fulan, al-imam, al-abid, al-zahid, fulan, så fulan. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han besökte profeten, ja Rasulullah. Så profeten tog ut sin hand, han hälsar på honom. Ifrån graven. Så det här mina bröder, Umar radiallahu anhu, trädet, bay'at al-ridwan, trädet, vad gjorde Umar? Under hans tid, han sa till sahaba, riv, ta ut den från roten. Ta ut den från roten. Lämna inte ens roten. Jag vill inte att ni ska lämna roten i den här trädet. Varför? Umar sa att det ska inte komma någon efter oss som upphöjer den. Åh, en träd där 1400 människor gav löfte om död. Att de skulle dö för Allahs skull. Sahaba tänkte gå in i Mekka bara för att de trodde Uthman var död. Så de tänkte göra bay'a om mot. Om att gå in och dö. Khalas. Kriga tills de dör. Och Allah sände väscher i dem. Ha? Umar. Abu Bakr. Ali. Ha? Alla de här. Så tänkte jag. Om det här trädet fanns idag. Vi skulle se kanske folk som. De går till hajj bara för den kanske. Eller hur? Wallahi. Wallahi folk de ni för tiden de gör, många folk gör så mycket shirk så att det inte är sant. Så att det är inte sant. Må Allah subhanahu wa ta'ala förlåter allihopa. Och ge dem till rättfärdig aqida. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han gick ut i 1400 sahaba. Och dessa 1400, det var de som var med honom under bay'at al-Ridwan. I den händelsen sände Allah subhanahu wa ta'ala verser ifrån Koranen. I surat al-Fath, vers 15, Allah sände ner en händelse. Munafiqin, hycklarna. Jag trodde det var mikrofonen som lät så. Aha, skärsat. Hycklarna som ville, som gick inte ut med profeten under bay'at al-Ridwan. Allah subhanahu wa ta'ala ville inte ha med dem nu när profeten gick ut till Khaybar. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen efter a'udhu billahi minash shaitanir rajim? Allah säger: "Sayaqulu al-mukhallafuna idha intalaqtum ila maghanim litakhudhuha dharuna nattabi'ukum." يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا إذن هندس إذن هار سلاغت بروفيتن صلى الله عليه وسلم
fick mycket vinst. Det här är surat al-Fath, vers 15. Och den kom ner efter den händelsen. Och Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt att profeten kommer få mycket ghanima. Han kommer få mycket liksom vinst efter det här slaget. Men Allah säger, de här som inte gick med dig Muhammad sallallahu alaihi wasallam innan, de som är munafiqin, de kommer säga till dig, låt oss gå med er. Så Allah subhanahu wa ta'ala säger, قُلْ لَنْ تَتَّبِعُونَ. Yani, ni ska inte med oss, vi vill inte ha med er och göra. Så denna versen handlar om hycklarna. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det återberättas att Abu Huraira radiyallahu anhu kom muslim efter den här slaget, i den här slaget. Yani, profeten hade gett sig till Khaybar. När profeten kom till platsen, så kom Abu Huraira radiyallahu anhu arda som muslim. Han hade accepterat islam. Han kom till Medina och sen han hörde att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam var ute i slagfältet, så han gick dit direkt. Och detta var subhanallah en speciell egenskap av sahaba. Wallahi må Allah ge oss sahaba, de var sami'na wa ata'na. Kolla, Abu Huraira, han blev muslim direkt nu. Abu Huraira kom som muslim. Han frågar, var är profeten? De säger, han är i Khaybar. Vad gör han? Semester? De solar? De där och under vattnet? Nej, de är där för att kanske vissa ska dö. Det är krig. Vad gör Abu Huraira? Direkt. Direkt han går dit. Så sahaba radiyallahu anhum, deras egenskap var så här. De var som ett vitt papper. Laila l'ahman rasulullah skrivs på den, då är det så. Och direkt de handlar. De handlar. Det tar inte 10 år, fortfarande i steg 1, steg 1, steg 1, steg 2, steg 3. Subhanallah, det återberättas av Abdullah ibn Abbas. När Allah subhanahu wa ta'ala säger i surat al-Hadid, أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنْ تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ. Denna versen, أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا, är det dags för de troende att deras hjärta ska verkligen få khushu, mjukas för Allah subhanahu wa ta'ala? Abdullah ibn Mas'ud, han säger, vid Allah, det hade inte gått mellan våran islam och att den versen kom förutom 3 år. 3 år har gått. Och fortfarande de nya muslimer. Och fortfarande de är i början av da'wan. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger till dem, är det inte dags? Så vad ska vi säga om oss och våra bröder och våra systrar? Som de har gått 1 år, 2 år, 3 år, 4 år, 5 år, 10 år. Fortfarande samma fel. Fortfarande samma problem. Fortfarande samma svagheter. Vad ska vi säga med Allah subhanahu wa ta'ala förlåta oss? Så inshallah, med detta avslutar vi. Och nästa gång så kommer vi att prata detaljigt om det som hände i Ghazwat Khaybar. Må Allah subhanahu wa ta'ala acceptera från oss. Om det har varit något rätt, det är från Koran och från Sunna. Och om det har varit något fel, det är från mig och shaitan. Och profeten sallallahu alaihi wasallam är rentvådd från det. Imorgon inshallah så finns det temadag i Göteborg. Och den sheikhen som var med oss här idag, det finns en annan sheikh som heter Mohammed al-Shahrani, en annan än den sheikhen. Så jag ska vara i Göteborg för att översätta till honom. Så inshallah, jag kommer vara där på temadagen. Så biiznillah, jag kommer vara här hos er på fredag och lördag som kommer inshallah. Barakallahu fikum, och tack för att ni lyssnade. Zakum Allah khair.